En i brudklänning har jag hört. Hon bodde där i kammaren. Gick inte ut på 10 år. Tills hon dränkte sig i dammen. Sen dess går hon igen. Man kan höra gångstolen knirra om natten. Där hon satt i. Tror du på spöken? Då är du en kuf. Är du ledsen för något? Nej. Ja, det såg jag väl fel då. Vad är det för godis du har? Ta ett par stycken om du känner dig sugen. Tack. Sist men inte din bjud till glass. Någonting måste ju finnas att plocka. Dagmask troligen. Men tala om för mig, vad är det för fel på mig? Det är inte något fel. Det är bara jag som behöver utvecklas på mitt sätt, har jag ju sagt. Och med en sån trist typ som jag så kan man inte utvecklas, eller? Det handlar inte om dig. Det är jag som måste bryta upp. Det är ju en känsla. Jag har väl också känsla? Men för fan har du sagt att du inte har? Emma! Försvinna sådär, vi blir ju livrädda. Lilla Emma. Förlåt, du. Vi vill bara... Förlåt. Vi ska försöka skärpa oss, vi lovar. Det är någon här. Det är någon som har skrivit på skrivmaskinen. Men det är väl bara Sanna eller Micke? Men de har ju åkt till byn. Konstigt luktar här. Råttor och mögel. Du, kan du inte följa med oss upp till huset nu och så äter vi lite jordgubbar? Ja, nu får ni vara färdiga. Nu vill jag in alla svaren. Här kommer förklaringen på ordet krycka. En hundart som är kusin med taxen. Vem har skrivit det? Emma, du sover inne hos oss i natt, va? Ja, men alla mina grejer är kvar där. Nu springer jag hämta dem innan det blir mörkt. Kan inte du göra det? Emma är mörkrädd. Är du lite mörkrädd, Emma? Ja, gumman. Krycka betyder tretåig.
var det som hände? Jag föll i. Skrämmer. Så du tyckte att du drogs ut som en annan person? Nej, men du drömde väl. Gick i sömnen kanske. Där. Jag vill åka härifrån. Hem. Drick nu här. Gode Gud. Gör så att jag inte är galen. Jag har sett spöket. Här har du henne. Den stackars jäntan.